Visste du det? Nej. Där har du USA, där har du Japan, här har du Sverige. Här ligger Stilla havet. Visste du det? Här ligger en jättestor soptipp. Det är inte så bra. Folk slänger skitskräp i havet hela tiden. Plast och sånt här. Så samlar det sig här. Och så dör fiskar då, för de klarar inte av allt det här skräpet. Hamnar du mitt i det här så ser du bara skräp på alla håll. Så tänk på det, släng inte skräp i havet.